härligt att få komma ner denna fina ljuvliga, vi får ju nästan kalla det sommardag. Jag vet inte hur det har varit här nere i Skåne, men hos oss bara för någon vecka sedan så var det ju vinter. Så den höll ju på länge. Men det finns ju inga omöjliga fall för Herren. Vare sig vad det gäller väder, människor eller situationer. Så roligt, tack så jättemycket att ni vill välkomna oss hit den här helgen. Lördag och söndag, vi är här då. Och ja, vi har också sett fram emot det. Det är alltid underbart att få komma. Det här är en ny plats för oss. Det är alltid härligt att få komma till nya platser och bara få betjäna med det som Gud har lagt i våra liv. Det är ju bara det som Bibeln säger, det ni har fått som gåva. Det är det man kan ge vidare som gåva. Och jag tror att det som Gud har lagt som en gåva, för det är bara hans nåd, att vi kan få förmedla det vidare. Och att vi var och en, vem du än är, om du är man eller kvinna, ung eller gammal, men att du bara får tag i någonting ifrån det som himmelen, Herren, vill ge dig den här helgen. Och jag är så säker på att oavsett hur länge vi har varit frälsta och gått i kyrkan, eller om du är här som aldrig ens har satt din fot innanför kyrkans väggar och aldrig hört om Jesus, så är Gud så mycket större så att han kan ge oss någonting ljuvligt som förvandlar våra liv. Så jag hoppas och tror att du sitter med förväntan även denna morgon. Tack Jesus, halleluja. Jag har fått ett ord ifrån Herren för den här förmiddagen. Men jag vill börja med att dela lite, för jag kommer väva samman det lite med mitt vittnesbörd. För så får ni också känna på lite vem det är som ni lyssnar till. Men det budskapet som jag upplevde Gud la på mitt hjärta, om du vill ha någon slags titel, det kanske bara jag som tänker i titlar, så jag var lärare under många år så man liksom har lite struktur så. Men jag upplevde Gud talade till mig att jag ska tala om att leva med mål och mening. Det finns så många saker i våra liv som vill ta vårt fokus. Att vi kan sätta mål som inte är Guds mål. Och tänk om du och jag kan få tag i det här gudomliga syftet. Så att du och jag kan leva varje dag. Även måndag om den är grå kanske du tycker. Så kan man vakna upp och veta, jag lever för mer än bara liksom gå till jobbet och komma hem och så vidare. Eller den här semestern som snart kommer. Jag lever ett liv för Gud med mål och mening. Jag är driven av, på engelska säger man ju, a purpose driven life. Alltså jag är driven av ett gudomligt syfte. Så jag tror att det ska välsigna dig. Och jag vill börja med att bara berätta från mitt liv hur jag fick upptäcka det här gudomliga syftet för mitt liv. Och sen vill jag bara föra över det rakt in i din situation. För jag tror att även om du är här i din kallelse, i ditt syfte, så har ju Gud alltid ännu mer. Jag tror du, Bibeln talar om 30, 60 och 100 fall i skörd. Och jag tror att vi alla kan bära 100 fall i skörd. För det handlar ju inte om hur många talenter du får. Jag var mattelärare då, enkel matematik. Får du 2 talenter och bär 2 talenter till så har du burit 100-faldig skörd. Om du får 5 talenter kan du bära 100-faldig skörd på det. Och jag tror att även om du är i din gåva, du är i din kallelse, du är i ditt gudagivna syfte, du lever med mål och mening, så vill Herren säga till dig den här förmiddagen, för det är väl inte morgon längre, att du kan få bära ännu mer frukt. Sikta ännu högre. Gud har ännu högre tankar och vägar för oss hela tiden. Marcus och jag, när vi inte är Örkelljunga, så reser ju vi först och främst skulle jag säga som missionärer. Vi brukar presentera oss själva att vi är missionärer. Vi bor i Sävsjö. Det är en liten röd stuga som just nu håller på att bli vit. Så har vi lite vita stängt på oss och i håret och så. Så vet du varför. Men det är egentligen bara våran bas, våran vila. För sen reser vi ut till olika platser i Sverige. Men vi reser främst ut till länder som Pakistan, Indien, Bangladesh. Nästa månad drar vi till Indonesien. Och där proklamerar vi det förvandlande budskapet om Jesus. Och vi ber för sjuka. Och vi är lite, Marcus brukar säga, vi är lite bortskämda med att få se väldigt mycket mirakel.
tusentals, upp till både 10 och 20 tusen människor på ett möte. Men du kan också proklamera evangeliet genom ditt vittnesbörd, genom att dela evangelium på olika sätt. Och då har Gud lovat att han bekräftar sitt ord. Han bekräftar när vi delar evangeliet, när vi delar Guds ord om Jesus. Då bekräftar han det med under och tecken. Och jag tror också att vi ska få inspirera er här idag att Gud vill bekräfta ditt liv, ditt vittnesbörd, när du delar evangelium med under och tecken. Och vi hinner med ganska många resor, en 8-9 resor per år åker vi ut och är borta ett par veckor ungefär åt gången och bara predikar och predikar. Så när vi åker hem brukar halsen vara ganska hes och det är ganska slut, och så lärar vi upp och så åker vi ut på nytt. För vi bara älskar att se människor förvandlade av evangelium. Du och jag är ju Kristi ambassadörer. Alla här inne är vi det. Vi kommer ju inte att representera Sverige när vi åker ut eller i egen kraft och styrka. Utan vi kommer med hela himlen som backar upp. Och det gör den även när du går fram. Men det började ju inte bara att vi helt plötsligt kom på den här idén. Vi har varit gifta i 15 år i år, Marcus och jag. Och strax innan jag träffade Marcus så upplevde jag en besökelsetid av Herren, kan man säga. Jag växte upp utanför Jönköping, växte upp i en kristen, fin familj. Jag gick liksom på söndagsskolan och ungdomsmöte och på söndagsmöten och så vidare. Men jag hade aldrig fram till jag var 20 år gammal hört att Gud hade en plan med mitt och med varje människas liv. Det kan ju hända att det hade förkunnats, det vågar jag inte säga. Men jag hade inte hört det. Tänk hur många gånger vi har öron men vi hör inte. Därför säger Bibeln ofta, hör vad anden säger. Ni som har öron, hör vad anden säger. Men jag hade aldrig fått uppleva det, så jag levde på. Jag hade gjort mina egna planer, jag hade väldigt mycket planer. Jag brukar säga att jag och Sickan, ni vet, han gick ju bort här nu ganska nyligen, Sickan i Jönssonligan. Vi har ganska många likheter, att vi har alltid ett plan in i minsta detalj. Och det hade jag, men problemet var att fram till jag var 20 var det min egen plan. Min egen väg. Och jag kan säga, hela mitt fokus var, jag ska ha en bra utbildning, tjäna mycket pengar, bygga ett fint hus, leva för jag och mig och mitt och mig själv. Kan ju kännas igen kanske hos någon annan, ni är så heliga och fina här. Ni har aldrig tänkt en egoistisk tanke. Men ni får försöka tänka er in i mitt liv. Men när jag var 20 år gammal, jag hade flyttat iväg för att studera till civilekonom, så kom jag i kontakt med några brinnande troende. Och för mig var det första gången jag mötte frälsta som, inte frälsta bara, men frälsta som brann. Man kunde se på hela deras ansikte, liv, hur de förde sig, hur de talade, att de där känner Jesus. Och jag sa till Herren, de är kristna, och framförallt en kvinna, eller tjej var då, nu är hon kvinna. En tjej som jag sa, hon är kristen Gud, jag är kristen. Men hon har någonting som inte jag har. Och det hon har, det ska jag ha. Och jag tackar Gud för denna enkla lilla bön på min cykel på väg hem till mitt studentrum. För där och då, nu 16 år sedan, jag har hunnit bli 36, så började mitt livs förvandling. Där fick jag börja följa Jesus. Markus 1:17 så säger Jesus så här, kom följ mig. Och sen lägger han till, så ska jag göra er till människofiskare. Och jag tror att för att alla oss här, för att vi ska få se människor frälsta, för att vi ska kunna fiska efter människor i Örkeljunga med omnejd och i Sverige och ut i jordens yttersta gräns. Allting börjar med att följa Jesus. Och där, när jag var 20 år gammal, så började jag följa Jesus. Och jag brukar säga, jag blev totalt fanatiskt förälskad i Jesus. Jag blev totalt förälskad 2 gånger. Först var det Jesus. Och han är fortfarande nummer 1 i mitt liv. Så har Marcus och jag det. Vi tycker att det är den bästa ordningen. Och strax
förskolan sa upp min plats direkt. Och bara sa, herre nu är din, nu vill jag predika med evangelium. Jag vill ge mitt liv, mitt tid, mitt fokus, mitt allt. För att få ut det förvandlade budskapet om Jesus Kristus. Halleluja. Och jag kan säga, inte en dag, minut eller sekund har jag ångrat det beslutet. Har det varit enkelt? Nej, verkligen inte. Det finns alltid ett pris att betala när man ger sig helt och fullt till Herren. Har det varit värt det? 100 gånger om. En vecka efter jag säger ja till kallelsen till Gud och hoppar av då mina egna planer och säger till Herren, jag vill ha dina planer. Så kommer Markus in i mitt liv. Jag ska inte berätta hans vittnesbörd, han kanske delar någonting själva. Men Markus, han är jämförelsevis, så är jag ingen evangelist, för han är en 140% och 200% evangelist. Och det är han i allt han gör. Och ni vet, evangelisten är en liksom, den gillar att agera, va? Det ska hända saker helst igår. Så allt tar ju alldeles för lång tid, liksom, enligt evangelisten. Så när jag träffar Markus, vi hade setts i grupp ett par gånger innan, så där, ni vet, man, hej, jag heter Hanna, jag heter Markus. Men sen hade vi bestämt att ta en fika. Då, veckan efter, jag hade sagt ja till min kallelse. Och när vi träffas den helgen, så friar Markus på första helgen. Har vi någon som är singel här, så har ni ett bra tips då. Och inte nog med det, vet du vad han säger när han friar? Han säger så här, han hade varit väldigt mycket med afrikaner på bibelskolan. Så säger han så här: när vi har gift oss, vill du flytta till Afrika som missionär med mig då? Och jag sa ja. Så i snart 15 år, i oktober är det 15 år sedan, 16 år sedan var han fria, för det tog lite tid, för jag hann med en Indienresa emellan som jag redan hade hunnit bestämma. Men sen dess har vi gjort detta. Vi har predikat. I början hade vi jobb i sen om. Jag jobbade som lärare och märks lite annat. Men vi har hela tiden haft fokus. Vi vill ge våra liv för att predika evangelium. Om det så både i Jerusalem, Samarien och ut i jordens yttersta gräns. Och vi har fokuserat mycket på jordens yttersta gräns. Vi bodde i Indien som missionärer ett tag. Men sen dess har vi rest till de här olika länderna. Och jag kan säga, jag vill mixa ihop det här nu med det här som jag upplever Gud har lagt på mitt hjärta. För att ett vittnesbörd kan alltid vara inspirerande. Det är ju så, vad Gud kan tala till dig där du sitter just nu genom mitt vittnesbörd. Det är därför biografier ofta är så starka, för att genom en annan persons livsberättelse tillsammans med Herren så har ju Gud vissa principer och lärdomar så. Så jag tror att jag också kan tala till dig, men jag vill också förmedla Guds ord. Jag och Markus är ordet förkunnare, för att vi vet att ordet, när ordet och anden får jobba tillsammans. Återigen, det är ordet som Guds ande jobbar med. Det är ordet som Gud kan bekräfta. Tack Jesus. Tack Jesus. Halleluja. Du och jag kan leva liv med mål och med mening. Halleluja. Och jag måste bara stanna till här. Du vet, Guds ande, man får inte styra honom. Och tack god Gud så låter jag honom styra mig. Men jag har bara fått profets ord till dig här med flätorna. Ni får förlåta, vi har ju hälsat på er alla. Men ja, ni får förlåta om ni inte kommer ihåg alla namn. Tack Jesus. Sikili, Basilinda. Jag känner att det kommer i andra tungor. Så får jag uttydningen också. Riba sikili bassa la banda. Rindo la babonda rasili kisi liba rassa. Lambara babasili gimbara basando. Shibo rondo lobo rassi kili. Landa la bando rakili barabara banda. Shaka la gababa rassi libaba rassi limba rassi. Kora banda la kisili. Lambara barassi libara banda. Jag har fört dig igenom en process, säger Herren. Och ibland har processen varit glädjefylld och fantastisk tillsammans med mig. Men ibland så har den också varit smärtsam. Och det har varit frågetecken och saker som du inte har förstått. Men allt, säger Herren. Jag hör allt, säger Herren. Har varit ifrån
och träna dig. Och du vet om det, du har sett glimtar av någonting nytt i framtiden. Du har längtan, jag har sett ditt hjärtas längtan, säger Herren. Efter att det finns så mycket mer tillsammans med mig, säger Herren. Och det är jag som håller på att förbereda dig, skola dig, slipa dig, träna dig, utbilda dig. För det här ännu större som jag vill föra dig in i, säger Herren. Så se inte bakåt med bekymmer och oro, utan bara tacka mig, säger Herren. För jag har kontrollen. Och runt hörnet, hör jag Herren säga, runt hörnet så kommer det där nya som jag vill föra dig in i, säger Herren. Tack Jesus. Halleluja. Då passar det ju väldigt bra att läsa mitt första bibelord här. Jesaja 55 och vers 8 och 9. Många av er kan den säkert utantill. Jesaja 55 och vers 8 och 9. Mina tankar är inte era tankar. Och era vägar är inte mina vägar, säger Herren. Nej, så mycket som himlen är högre än jorden, så mycket är mina vägar högre än era vägar. Och mina tankar högre än era tankar. Jag tror att livet handlar om att få tag i de här högre tankarna och vägarna Gud talar om. Oavsett hur stort du tänker idag, så säger ändå Guds ord, mina tankar och vägar är ännu större. Och jag bara har ett ord till både er och hela församlingen. Det kommer sprängas begränsningar i tankarna den här helgen. Både personligen, individer, men också er som församling eller församlingar. Vi inkluderar er i morgon också. Herren kommer spränga tankebyggnader som har satt på att man ändå tyckte att man tänker stort. Man har satt en tankebyggnad, liksom en gräns, ett tak. Men det där kommer Gud att spränga bort. Och vägar. Och livet, att leva med mål och mening, det handlar om att söka efter de vägarna. Få tag i de vägarna. Få tag i de tankarna som Gud har. Direkt när jag började söka Gud som 20-åring, då sprängde han ju mina begränsningar. Jag tyckte att jag hade ganska bra mänskliga höga tankar, men han bara sprängde dem, bytte ut dem, bröt ner varje felaktig tankebyggnad och bara började att visa mig. Jag förstod inte då vad det skulle innebära. Kanske tack gode Gud för det, att han visar oss en liten bit i taget. Men han har sprängt de där begränsningarna och visade, när han visade mig, Hanna, de här högre tankarna. Och när jag började få tag på det, när du och jag får tag på Guds högre tankar och vägar för oss både, jag talar både som dig som individ, som familj, som församling, som land. Men kan bara utöka cirkeln. Men när vi får tag i det, då blir allting annat värdelöst. Och det är så Paulus uttrycker det flera gånger. Jag räknar det som avskräde och skräp och allting, vad det står i olika översättningar. När man får tag i Jesus och det han har planerat, då blir allting annat, det bara bleknar bort. Det smälter bort som snö, som sången säger. Och allting Gud har skapat har ett gudomligt syfte. När han går igenom skapelsen i början av Bibeln, så är liksom allting är skapat med ett syfte. Fisken fick gälla liksom, så den kan simma under vattnet. Och en fågel fick vingar så den kan
gånger som barn eller när man har vuxit upp. Men det spelar ingen roll för Gud. För Gud såg dig. Och han har ett gudomligt syfte. Satte samman dig precis som du ska vara. Och jag tror inte det är en slump att du är här. Alltså i Örkeljunga eller runt om var du bor någonstans. Utan Gud har satt samman dig. Fört dig till en viss plats. Fört dig till den här församlingen eller vad du tillhör. För att du ska fullborda ditt gudomliga syfte. Där du är. Halleluja. Gud har något unikt. Men han vill även att du kanske har funnit. Det kan ju vara ett yrke. Det kan vara en plats. Det kan vara många olika saker samtidigt. Det här Gud är dina syfte. Men han vill ändå spränga dina begränsningar. För hur mycket du kan göra. Gud har satt dig. Kanske på den platsen där du bor. Yrket, grannarna, vännerna. Kanske bland nyanlända flyktingar eller invandrare. För att du ska få göra skillnad där. För att du ska få fullborda ditt syfte. Och givetvis om vi ska summera alla våra syfte. Om man ska säga ett generellt. Så är det ju att älska Gud och älska människor. Eller då som Markus 1:17 säger. Att följa Jesus så ska han göra oss till människofiskare. Missionsbefallningen som finns med i alla fyra evangelium. Att ta evangelium vidare på ett eller annat sätt. Man kan till och med dela ut böcker. En av våra medarbetare som nu är en fantastisk evangelist, frimodig. När Gud kallade honom så hade han så mycket människofruktan. Han var sån blyg kille när Gud kallade honom till att vara evangelist. Och han funderade mycket hur ska detta gå till. Kanske du också har tänkt här idag, du är inte den där personen som har så lätt att dela evangelium eller ens öppna munnen och så vidare. Då finns det andra sätt. Och våra medarbetare, idag har han förändrats väldigt mycket. Men då i början så sa han, jag vågar ju inte prata med människor så jag pratade med brevlådorna. Så att han gick helt enkelt och lämnade traktat och olika, ni vet, sådana här evangelisationsmaterial i brevlådorna. Men vad var det han gjorde? Han gjorde det Gud i dina syfte av att vara en själavinnare. Att sprida evangelium. Vi kan göra det på många olika sätt. Vi har ett annat vänskapspar, Marcus och jag, som bor i grannstaden Vetlanda. Och de är lite, kan man säga, alltså de har någon viss lätt kanske. De är inte riktigt normala, som låter illa, men de är inte riktigt fullt kanske. Ingen är normal. Men de är lite blyga och har en viss nedsättning, så de har inte riktigt vanliga jobb och så vidare. Men de är härligt frälsta, så de bombarderar Facebook med evangelium. Hela tiden pumpar de ut om Jesus. För de är kanske lite för försiktiga och lite rädda så att våga bara möta en människa så. Men då finns det sätt. Säga vad man vill om Facebook. Det finns mycket skräp. Men det gör det i alla olika områden. Men Gud har kallat oss alla att föra ut evangelium. Så låt inte fienden så in och säga, nej men du är så blyg. Nej men du skulle inte kunna tala som Markus. Eller du kan inte sjunga så. Eller du är inte så duktig på att skriva. Vi är alla kallade. Och när vi börjar samarbeta med den helige ande, hjälparen med stort H, så kan han ge dig kreativa idéer för att nå ut med evangelium. Och det är så underbart. Jesus säger det på flera ställen, att du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd. Så långt är vi ofta med. Men sen så står det också, du ska älska din nästa som dig själva. Som dig själv. Och jag tror att det finns inget bättre sätt att föra ut evangelium som genom kärlekens väg. Jag tror att tjäna Gud handlar om att betjäna människor. Gud kan ge er kreativa sätt att betjäna människor. Att betjäna den här bygden för att också samtidigt nå ut med evangelium. Det tråkigaste livet du gör, om du inte vill leva med mål och mening, då ska du leva ett liv helt för dig själv. För det blir så tråkigt, torrt och trist. Och Gud vill inte vara med och välsigna bara dig och dig och ditt och dig själv. Utan han vill vara med när människor säger, mitt liv spelar ingen roll. Använd mig precis som du vill. Jag vill älska dig.
kvällen när vi hade, vi brukar ha 4 eller 5 kvällar då när vi har en kampanj. Och ingenting hände och hjärtat bara går ju sönder för den här mamman. Vi får ju också se en hel del som inte sker. Alltså vi får se massa mirakler, men vi får också se vissa mirakler som inte sker. Då får man bara lämna det till Gud. Men den här mamman fick sitt mirakel, för hon var så desperat. Så om det var tredje kvällen så ser vi då, för jag känner ju igen den här mamman. Så kom hon upp och brukar ta upp på scenen de som har blivit helade. Och då tar den här lilla benen, var ju som 2 spaghetti, va? Utan muskler. Men då tar den här lilla flickan sina första steg i hela sitt liv. Ja, det är värt en applåd för Hallberg. Jag minns en annan gång när vi var i Indien, så kom det fram en tonåring, kanske var en 17 år, en ung tjej. Hon hade varit hindu hela sitt liv. Alla liksom generationer och familjer, generationer bakåt, hade varit hinduer. Och då berättade hon så starkt vittnesbörd. Hon berättade att hon stod där då bland alla dessa tusentals människor. Vi ser ju inte alla individuellt, men Gud gör det. Och han vet precis, han känner ju varje människa innan och utan till. Och när hon kommer fram sen och berättar, så berättar hon att när vi har bett för sjuka, det är så många så vi kan ju inte lägga handen på alla, utan vi ber liksom en allmän bön så här, var det ändå Gud som gör miraklerna. Då berättade hon att när under tiden vi bad för sjuka, så hon ser en syn av Jesus själv. Hon var hindu, men och det är hela att hon blir frälst då i bönen innan, för vi blir alltid frälst först. Men då får hon se en syn av Jesus och hur hans händer sträcker sig och rör vid henne. Och när hon kommer upp så berättar hon, hela mitt liv har jag brottats med självmordstankar. Till och med som en liten flicka så hade det bara varit mörkt, va? Det är demoniskt allt detta. Och i och med att de hade varit hinduer så hade de öppnat upp genom tillbedjan till avgudna, till allt möjligt. Men den här dagen så kommer hon bli frälst. Och hon bara berättar hur ett mörker bara lyfte och ena tanke på självmord för första gången i hennes liv bara försvann så. Så varför berättar jag de här vittnesbörden? Jo, för Gud är ju densamme. Både igår och idag all evighet. Han är densamme i Pakistan, i Indien och Örkelljunga, Skåne eller Ängelholm, eller om du bor på ytterligare någon plats. Till och med i Sävsjö är Herren densamme. Och vi får vara med och se olika saker. Marcus berättade här bara när vi satt och åt frukost. För bara några veckor sedan i Småland, vi var och predikade på ett annat ställe, så kom det 3 stycken som hade kommit. De var afghaner men hade vuxit upp i Iran och de hade flytt till Sverige. En hade blivit frälst och det bara strålar om han. Sen var det en mamma och hennes son och de var inte alls öppna. Sonen hade hamnat liksom väldigt fel och mamman var inte alls, hon var väldigt skeptisk, som var muslimer då, i alla fall till namnet. Men de var inte alls öppna och ville inte följa med till kyrkan och så vidare. Och så hade hon en sjukdom, hon hade haft sån smärta här bak, ungefär här vid ryggen. Och hon hade inte kunnat sova på flera månader. Och vi bara sa till henne, men kan inte vi få be för dig då? Och hon liksom tittade, du vet, det var inte så här, jajamän, nu är det, du vet, vi frälsta, vi vet ju hur det ska gå till. Utan jag vet, hon tittade på mig och undrade varför du gör handen och vila händerna på det, Marcus och jag. Och så bara bad vi, bara enkelbön i Jesu namn. Tack Herre att du bara läker det här, vi visste inte ens orsaken, men att du bara helar henne just nu. Och hon sa, när jag känner ingen skillnad, som liksom då. Sen ringer den här mannen, en vän till oss som hade bjudit med henne. Ringer han några dagar senare var det. Och jag träffade även frun då som känner henne väl igår. Och då berättar han, all smärta är borta. Hon sover som ett barn på natten. Och nu har hon bara att öppna upp. Hon vill veta, men hon har inte blivit frälst än. Jag frågade igår då. Men hon vill följa med nu på både kvinnomöten och andra möten och få lära känna Jesus mer. Allt det här är ditt och mitt gudagivna syfte. Men du och jag behöver vara de vi är. Vi ska inte försöka vara någon annan, utan det här som Gud talar till dig, det här som Gud har lagt i dig, de gåvorna Gud har lagt i dig, det är den du ska vara. Och sen när du delar evangelium där du är, med det sättet du har. En del av er är otroligt musikaliska. En del av er är esteter. Och vi har så många olika gåvor. I de gåvorna kan
så vet du och jag att det kunde både dela det röda havet och skapa vatten från klippan och det ena och det andra. Det som du tänker, nej men jag har ingenting att erbjuda Gud. Nej men jag har inte hand alla de där gåvorna. Det du har, när du ger det du har i din hand. Det kan ju vara ekonomi också, men det kan vara dina gåvor. När du ger det till Gud, det är för att Gud har lagt i dig. När du ger det tillbaka och säger, använd mig, använd det här. Då kan Gud göra och kommer göra mirakel i och genom ditt liv. Tack Jesus. Tack Jesus. Halleluja. Vi bara prisar dig. Vi ska aldrig försöka vara någon annan. Jag vill bara säga det om och om igen. För att jag tror att när man vill få tag i den här kraften, smörjelsen som finns för oss var och en. Det är inte bara predikanten eller låsångsledarna som är smorda av Gud. Det finns en smörjelse över var och en här idag. Och vi kan få den kraften, smörjelsen, att flöda ännu mer. När vi är de Gud säger att vi ska vara. Alltså när vi fullbordar det här, eller börjar göra och håller på att göra och fullbordar göra det här gudomliga syftet som Gud har för oss. Vi känner företagare och vi känner lärare och vi känner sådana som jobbar på bank eller var man än kan jobba någonstans. Där de fullbordar sitt gudagivna syfte. Marcus syster är en fantastisk exempel. Hon är lärare på en riktigt tuff högstadieskola i Sävsjö. Det är riktigt, det borde knivar och annat. Alltså det är ju droger och det är en ganska mörk skola där i Sävsjö. Men där är hon världens ljus. Där är hon Kristi ambassadör. Hon har fått vara med och varna både för nyandlighet och yoga bland kollegorna. Hon har fått vara med och be för någon kollega. Hon får ju vara med. Hon får ju inte rent lagligt sett bara dela evangeliet öppet. Men Gud finner vägar där hon har fått bara slå in rakt in i familjer. För att hon inte försöker vara någon annan. Och hon är verkligen lärare kan jag säga. Hon är verkligen, verkligen lärare. Det är hennes kallelse. Så jag vill bara trycka på detta. Att du och jag kan få leva ett liv med mål och mening. Och det är egentligen två saker då som jag försöker på olika sätt lyfta fram för dig den här förmiddagen. Det första är ju att det handlar om att föra ut evangelium. Det behöver vara vårt mål. Det behöver vara i våra böner. Det behöver vara det som vi ber ut, talar ut. Använd oss för att få ut evangelium. För det är bara evangelium som är Guds kraft i frälsning. Och när du får ut evangelium så bekräftar Gud sitt evangelium med under och tecken. Och det behöver ju inte bara vara ett under och tecken. Vi tänker ju ofta att den fysiska kroppen var helande. Men det finns så mycket mer under och tecken som Gud vill bekräfta med. Rakt in i din arbetssituation, i din familj och ekonomi och vad det kan vara någonstans. Det andra som jag bara vill få fram den här förmiddagen är att du ska vara du. Du har ett gudomligt syfte, en kallelse. Gud har satt samman dig precis som du ska vara. För att du har ett gudomligt syfte att fullborda. Du vet, tänk om fågeln, det här, jag vet, det är en jättefattig bild på detta. Men tänk om fågeln skulle försöka simma under vattnet eller fisken flyga i luften. Ja, men det är ju helt knäppt. Men ändå försöker du och jag många gånger vara någon helt annan. Fungera i någon helt annans gåvor. För den där fisken kan tycka att fågeln är så vacker här uppe. Men du ska vara du. Och det är så Gud vill använda dig. Och när du finner liksom din plats, det du ska göra, det är där kraften och smörjelsen flödar. Det är där miraklerna sker. Tack Jesus. Och jag vill bara säga som avslutning på mitt pass här. Sen ska vi ta en liten bensträckare åtminstone. Det är att oavsett vad Gud har kallat dig till. Jag fick en profetisk bild när jag bad inför den här helgen. Och jag fick bilden av att det var som en sandstrand. Och i sandstranden så låg det någonting att glimma. Och när det var som att det Gud zoomade in så var det ett guldsmycke, om det var en ring kanske, men det var ett guldsmycke. Och den glimmade fortfarande där i sanden, fast den hade levt.
bortglömda på olika sätt. Men kallelsen är kvar och den glimmar fortfarande. Ni vet, Guds ord säger att Gud ångrar inte sina gåvor och sin kallelse. Så om den bilden är till dig här idag, jag tror den träffar några stycken. Där du har känt att ja, men jag blev ju kallad, det kanske var ett år sedan eller det kanske var 20 år sedan. Men den glimmar fortfarande. Amen. Och om det är du här idag, plocka upp den där kallelsen på nytt. Plocka upp den där ringen, säppen på ditt finger och börja göra det som Gud kallat dig att göra från denna dagen. Det är aldrig för sent att både finna det här gudagivna syftet, plocka upp det, börja om, fortsätta. Tänk inte när man åren gått och livet har liksom gjort att man har lagt det, ja, du vet, man har, det har kommit längre och längre ner i ens hjärta. Tänk inte så, utan det glimmar fortfarande. Men jag, återigen så vill jag säga, Gud säger, du får plocka upp den. Det räcker inte med att säga, Gud jag ber om, du behöver plocka upp den igen. Allting vi gör är ju ett samarbete tillsammans med Herren. Och han säger att om det är du här idag, plocka upp de här gåvorna på nytt. Plocka upp den här kallelsen på nytt. Och börja från den här dagen. Är det 20 maj idag? Så låt det här vara en milstolpe där du börjar att göra det där Gud har talat till dig. Det där Gud redan har kallat dig till. Det där som du har begravt under både det ena och det andra. I Romarbrevet 11:29 så står det just, ty sina gåvor och sin kallelse kan Gud inte ångra. Herren vill att du och jag, både för hans skull men också för vår skull, ska få leva liv med mål och mening. Jag kan säga att varje morgon, inte kanske precis när man har slått upp ögonen, då kan det alltid kännas lite jobbigt ibland innan kaffeskvätten och så vidare. Men varje dag så kan man leva. Jag lever ett liv med mål och mening. Ibland är dagarna tuffa, ibland är de lätta, ibland är de upp, ibland är de ner. Men jag vet att jag jobbar mot, jag tar liksom ett löparsteg i taget och löper mitt lopp för Herren. Och du kan göra samma sak. Och då kommer du få se människor runt dig bli förvandlade. Mirakel sker genom ditt liv. Tack Jesus. Jag bara dröjer kvar någon minut till innan vi tar en bensträckare. Jag bara känner Gud har något ord till någon mer här. Kibaras.